Je suis Fira56. Vilka fel gjorde de? Ska vi titta på Pierre då. Den här är i lag 2, där här nere, som ni ser här. Så jag ska använda den. Så log av 37 minus log av 8 är lika med log av bara en log. Och sen i parentes 37 dividerat med 8. Så den här log där skulle inte finnas. Den här är inte exakt samma. Prova och använda min räknare. Räkna den här och den här. De är inte lika. Därför att den här säger så här. Tar du log till bara 37, subtraherar med log av 8. Den andra säger så här. Log av 37 dividerat med, så tar du istället kvoten till två logaritmer. Men däremot här, dividerar jag först och sen tar jag logaritmen, betyder den här som jag har gjort nu. Och det är den som är lika med att ta logaritmen till ett tal, subtrahera med logaritmen av en annan tal, annat tal. Bino då, Fia förenklar den här. Den. Men det är exakt samma som först. Det är exakt samma som jag kanske kan titta först med den här. Log av i. Första lagen först kanske. Så log av 5 multiplicerar med x upphöjt till 2 är exakt samma sak som log av 5 multiplicerar med x upphöjt till, nej, förlåt. Adderar det med log av x upphöjt till 2. Och sen förenklar man den här nu då. Log av 5 adderar med 2 enligt lagen lagen 3. Så skulle jag förenkla det. Ja, hur ska man ännu förenkla det? Därför att det två är inte, om det är båda då, om det ser ut så här, det är okej vad Fia gjorde. Men det är bara x som är i upphöjt till 2. Så jag skulle inte använda log 3 direkt. Jag skulle använda log 1 först. Innan jag går till log 3. När det handlar om logaritmen.